Laila Bagges dystra besked med huset, får ingen ersättning, förlora. Laila Bagges renovering blev en mardröm som präglades av fuskbygge och svartmögel. Trots detta kommer familjen inte få någon ersättning. I stort sett så tror man att man är skyddad, men det är man inte, skriver hon till Hänt. Förra året upptäckte TV- och radioprogramledaren Laila Bagge att hon fått svartmögel i huset, detta i samband med hennes sambon Korosh Kananian renovering. Sedan dess har det varit en lång och tuff resa. Nu berättar Laila för Hänt om statusen med huset och varför de inte kommer få ersättning, trots försäkring mot dolda fel. Laila Bagge om den utdragna renoveringen, fortfarande inte klara med källaren. Tanken var att de skulle bygga ut i källaren och få ett större vardagsrum. Men i samband med renoveringen upptäckte de att väldigt mycket var felbyggt. Så pass felbyggt att de fått in svartmögel i källaren. Laila berättar att de inte är klara med källaren men att det förhoppningsvis kommer stå klart i februari. Vi är fortfarande inte klara med källaren, den kommer bli klar i februari förhoppningsvis och vi kommer att fortsätta renovera och bygga ut som vi hade tänkt från början och det kommer inte vara klart förrän till sommaren. Allt mögel är nu borta men nu jobbar vi med att återställa allt, skriver Laila Bagge till Hänt. Får ingen ersättning efter fuskbygget, cirka 14% som får igenom den försäkringen. Flera följare har uttryckt att de hoppas att Laila med familj nu ska få ersättning, något Laila berättar att de inte kommer få. Vi får ingen ersättning trots dolda felförsäkran. Har fått reda på att när det gäller så här stora kostnader så är det cirka 14% som får igenom den försäkringen. Och efter att ha haft advokater som kollat allt så sa de att de vet hur detta funkar, men de gav rådet att inte starta en process som de vet att vi förmodligen kommer att förlora då de vet hur det funkar. Laila förklarar vidare att de kommer behöva stå för allting själva, trots en dolda felförsäkring. Finns mycket om och men i dessa försäkringar och tillsammans med besiktningsman som utfört besiktningen när vi köpte huset. I stort sett så tror man att man är skyddad. Men det är man inte, man är skyddad mot vissa saker. Så det är bara att betala själv.